byte till tunnelbana mot Hagsätra samt till Tvärbanan och Kopparn mot Tyresö och Årsta. Vi ska fira midsommar och vad skulle vi? Vi skulle göra det av. Vi ska till Skarpnäck, till kolonistugan. Här var vi igår. Det var inte alla fjärna. Det är inte så mycket procent. Jag tror man kan ha fler. Men jag finns. Ja, men vänta nu. Men är det inte? Det finns jättemånga platser där. Nästa, Stjärnabring. Emma, du ska stå ut. Du ska stå ut där. Tåget åker till Skarpnäck. Akkompanjemang. En stor applåd. Och i år så kommer Olle Wallbergs orkester att leda musiken om midsommar. Nu ska man kunna få med hela stångningen och den är ju jättehög. Äventyr i lockdansen. Alla måste vara med. Nu ska den nu dansa. Vänta bara på lite musik. Ja. Sluta på rum. Lite krångel och kringel med allt tekniska, men det ska lösa sig småningom. Får vi se hur långt den här långbass är vid. Sätta
Som de har kämpat i denna trädgård. Ja. Hur kör du nu? Jag ska snurra. Nej, på mål! Hej! Åh, vad väljer jag har! Ja, vad det är tur att det är någon som förevigar. Han är redan druckit kaffe. Nej, vi väntar på er. Det tog sån tid, de börjar binda kransar. Och då sa vi till slut att nu går vi, därför att nu sitter ni. Tackar ordning för att åka hem. Trist. Vad ska du göra? Vi ska få till björnen. Ska jag leka med Vidde? Ska vi? Vi ska få till björnen rätt och äta middag. Okej. Då ska jag leka med Vidde. Där Alba, låna dina. Ungarna skulle ha hatat jag för att jag på mig dem. De är för små. Nyklippt. Nyklippt Emma. Nyklippt Erik. Jag får jag inte hunnit fixa till min frisyr. Hej. Hej. Nu håller vi på att packa ihop. Vi kan inte vara med och tävla. Jag har sagt att vi är jätteledsna för det. Men ändå vi skulle grilla marshmallows. Hej. Det regnar ute. Här är min krans, eller Emmas. Och så finns det just... Den är så skrymmande. Ja, den här gjorde jag. En påse, en fryspåse. Vars? Där ute. På... Eller här ute vid bordet. Vad gör du? Va?